Hallå allesammans, tillbaka med en liten vlogg, eller min första vlogg. Och skolan börjar imorgon. Och då kommer inte lika mycket videos upp. Jag vet inte hur många tittar. Jo, men jag har 29 views på en video, men ja, men det kanske inte kommer upp så mycket videos och filmvideos, och det kanske kommer upp då och då och en vlogg då och då, vet du, men ja, skola imorgon. Jag FIFA på, det kanske hörs, men jag vet inte. Men ja, jag har precis ätit, men jag börjar sexan och skolan, man, jag tänkte bara berätta det liksom. Min lillebror ska spela turnering i alla fall. Han börjar också imorgon, men han spelar ändå idag. Jag tänkte säga, kommentera gärna vad man vill få för videos, och ja, om ni vill att jag ska köpa FIFA, eller om ni vill att jag ska köpa något nytt spel, eller jag kommer att köpa Xbox One. Jag ska nog köpa Xbox One snart. FIFA 15 kommer ju ut snart, och jag tror att det är ungefär det är mindre än en månad kvar, och slut på FIFA 14. Och då tänkte jag nog göra så här. Alltså precis när FIFA 15 kommer ut, kanske när jag får det, alltså FIFA 15, då kanske jag gör en episod av, som jag öppnar packs för alla mina pengar. Jag har ju 200 000 ungefär. Kan öppna packs för. Jag tänkte bara berätta det. Jag är så trött. Mina föräldrar var på fest igår och jag var hemma själv. De kom hem runt 1:12. Men jag var hemma, min brorsa sov, jag var själv. Det här tror jag att borde kanske bli lite nya setup, för att jag har min tv är där. Alltså, jag kanske kan visa. Här är min tv. Här är min soffa som jag sitter på. Och här spelar jag. Så. Och här är kontrollen. Här är min telefon. Men sing. Jag brukar sova på en soffa för jag inte kan sova. Här är mina benskydd. Och här är min garderob. Här är jag. Och det där är inspelaren som ni kanske ser. Nej, man ser nog inte den. Men det här var nog allt för den här videon. Och det här var bara en liten vlogg typ. Och nej, vi har ju laddat upp två smakkörningar. Det kommer nog upp snart. Jag tror att det kommer snart. Bananakörningar. Jag hoppas att ni vill att jag ska göra den. För att jag ser på andra youtubers som gör den. Och verkar lite kul. Eller man spyr, men alltså. Vissa spyr, men. Hoppas att jag gör det då. Det var inte så kul. Men det var allt för den här videon. Och det var allt vad jag skulle säga. Jag ska inte komma på något som jag kanske skulle säga. Det var säkert kul, så jag tycker bort det. Nej, jag kom inte på något. I alla fall. Jo, min kompis börjar på onsdag. Men det är idag söndag. Och jag börjar
på måndag. Min jag slutade två dagar, eller slutade skolan två dagar innan min kompis. Sen började på onsdag och jag började på måndag. Och det är, ja, det är. Och jag har också som med sommarlov, men måste ju gå skolan. Men jag vill inte det, men alltså. Ja, men hör då från havien och hej då!